ni? Då kan ni undra er, vad är det här för konstiga karaktärer som står här framför scenen? Jo, det ska jag berätta för er. Jag är Totoro från filmen Min granne Totoro. Det här är min kompis, Fågel. Och min syster Mogeko från spelet Mogeko Castle. Vi är tre helt olika karaktärer från tre helt olika universum och dimensioner. Men då kommer ju den verkliga frågan. Vad skulle hända om vi tre träffades på samma plats? Men du. Vad skulle hända om vi tre skulle träffas under livshotande omständigheter? Fast. Vad skulle hända om vi tre träffades på samma plats, livshotande och hostade omständigheter tillsammans med andra karaktärer från andra spel och universum? Vi återkommer till det strax. Vi är i alla fall föreningen Pepka UNF som kommer från Uppsala. Det är en ungdoms- och nykterhetsförening som inriktar sig på östasiatisk polärkultur som en centralist anime-manga och cosplay. Och cosplay, det är då att jag efterliknar en specifik karaktär från exempelvis filmer, spel, tv-serier, böcker, anime och så vidare via då klädsel och sitt agerande. Varje sommar arrangerar vi ett cosplay-live med skräcktema i kombination med ett annat tema. Förra året hade vi skola, i år har vi festival. Och vi byter då varje år för att lite variation. Och vi lajvar då iklädd cosplay. Karaktärer från olika universum hamnar på ett och samma ställe och försöker överleva den livshotande situation som vi har satt dem i. Det är även helt okej att vara egna karaktärer. Så man kan komma som en av era live-karaktärer. Och vad skulle hända om ni skulle vara tillsammans med Luigi eller Jon Snow? Och så försöka överleva en häxa eller whatever som kommer. Livet kommer att vara i juli. Fyra dagar. Och vi håller till i Märsta Sigtuna i Stockholm. Mer information har ni på vår hemsida. Det ska vara kul att se er där. Kom gärna! Tack för att ni lyssnade.